tänkte grejsa lite. Jag vart inte så sugen. Massa jävla däck ligger. Oj, oj, oj. Ja, ja. Får för möblera om henne då. Så där har jag rensat undan lite. Nu ska jag gå ut med bilen. Om det ska jag på bilen. Det är väl det här jag försöker få te på något vis. Jag vet inte fan hur jag ska börja med åt. Vet jag inte. Ingen aning faktiskt. Inte hur det här fungerar. Ja, ja. Bra deprimerande. Så där då. Det krävdes ju lite grejer för att jag skulle få lite inspiration till att grejsa med duetten här igen. För det var länge sedan nu, känner jag. Så jag beställde mig lite grejer. Ska vi se. Ska vi få försöka prova dem och se vad de går för. Det var min tanke att jag skulle göra det när jag sätter dit skärmkanter och lite sånt där. Och sånt som går att sätta dit med dem. Annars har jag ju bra klammer och grejer. Till det där. Nej. Det här är roligt med nya verktyg. Jag har ju bra klammer där. Annars. Den är ovanför vinkelslipshyllan. Fast den där jag gör lite större. Med dubbla plan så jag får plats med alla vinkelsliper under. Som jag har. Aj. En borrkassett. För alltid när man ska borra någonting så letar man efter en borr. I en kvart 20 minuter eller nå. Det funkar inte att hålla på så i längden. Jag ska tocka här. Plåtstift stod det att de hette. Jag hade ingen aning om det alls. Jag har bara sett andra som använt såna här. Och de ser ju jävligt smidiga ut. Så det här har vi provat någon gång. När jag har kommit så långt. Så jag ska väl rensa upp lite henne bara. Så ska jag väl försöka luska ut vad det är jag ska ta tag med. Jag vill rensa upp lite här. Fått hem såg. Fick sågklingor av en bekant som jag kan göra kniver av. Eller tillverka en kniv åt innan han fyller rå för han önskar sig. Det här var det så länge sedan jag höll på med nu, så nu har jag liksom känt att nu måste jag komma någon vart för att det ska bli lite roligt igen. Så man blir att prioritera lite. Jag har ju prioriterat, det har ju varit så fint väder ute och allt sånt där. Så jag har ju prioriterat och grejsat med den här bara. Och så körde jag sönder den och så ville jag få ordning på den. Sen tänkte jag att nej, den där får stå nu. Jag har varit lite less på. Ja. Så nu. Jag vill rensa upp på bänken här då, så det blir trevligt att hålla på lite. Så är det. Jag
det ska bli kul. Får se. Jag har väl inte hållit på så länge idag. Först ungarna ska i säng. Det blir i alla fall något gjort, tänker jag. Så vi utgår från det. Får vi se vad jag tar tag i. Jag funderar lite. Ja, någonting på lappen. Ja, vad bra. Typiskt. Jag tänkte faktiskt att jag skulle börja och reparera det där fäste lite grann. Ser du hur det går? Vinkelslipen har inte med sig, han var en liten grabb. Thank you.
Åh fy fan, här var det brötigt. Nu tappar jag sugen. Det är ju framsvetsen där. Jävligt drygt. Ja, det lär ju göras.
frugan skickar ner agenten här. Håller koll på mig så jag gör nog. Ja, jag ska. Så där då. Picka av skuffen. Så nu går det ju ett steg framåt och två steg bakåt kan man säga. Han är nästan på. Så där då. Jag grejsar lite här. Det där fäste. Fick jag till skapligt i alla fall. Och så jag börjar på slipa undan och fundera hur jag ska göra med det här. Så här där jag tar ur en bit. Och sen får till en böj här in så det kommer in dit. Så baklyset får plats och alla kablar där så. Och här har jag kapat ur en liten som det var ett litet hål. Man får ta lite i taget annars orkar man inte. Då ser man ju att det händer nog i alla fall. Tror. Så funkar det. Här har de varit på spackla för det där är nog inte fabriksgjort tror. Fast man vet aldrig. Men jag tror inte det. I alla fall. Så funderar jag på hur jag ska göra den här med sen. Balken som ska sitta här. Så där. Jag kom av mig lite för jag hade ett sjävla flyt och sen var det mat. Så då lärde jag gå upp och äta. Ja, så nu vart man just in. Så nu orkar man ju nästan inte med att göra något längre. Den här var bra. Hugg undan lite med här när jag höll på. Hugg jag bara undan skiten och sen slipar jag med lillslip. Nu kommer jag på vad jag ska göra i alla fall. Jag ska slipa ner de här punkterna på ytterligare till. Sen skulle jag bränna på vidare. Så det här var bara satt igång. Nu är han som ny igen, fast lite mindre. Det är bra. Det duger. Jag svets igen. Den dummer sig. Thank you.
eller på ganska hårt. När det är sådana här ställen där det sitter dubbla plåt och grej. För då blir det att slå sig lite, då är det bara rikt upp. För här är det ju lätt att komma åt och göra det. Tycker jag i alla fall. Kanske är dumt, vem vet. Nu lär jag fått till någonting här, och annars säckar jag ihop alldeles här snart. Jag försöker kolla så han är skapligt rak. Jag spar den här så jag ska ha en att gå efter här. Så jag tror jag ska göra en hel bock här. För patten kommer ju inte först. Här nere sen. Här nere kommer patten. Och här. Så nu ska vi se. Vi har mätt lite. Och sen en bock åt andra hållet. Vi börjar så för att se. Jag ritsar på. Vad blev det ner? Ska jag satt en klamma här då? Vill jag få honom att svänga lite? Jag vet inte riktigt hur jag ska börja mig åt med den.
Sådär då, det får nog duga sådär. Jag bara ska svetsa dit han innan jag ångrar mig. Nu lär jag snart ge mig, för nu börjar jag bli stel i knäna. Nu var det gott med lyft. Jag lägger på någon extra höfta innan jag börjar knacka på. Allt drillar mig lös. Brukar ju vara standard. Ja, där får det bli lite special. Det ser ut att kunna bli skapligt. Lär förlänga på den här lite här sen. Så han blir att gå in med den där bara. Så jag gör en till lite, likadan lite längre. Och här kommer patten ner sen. Ser du det där ute då? Ja, det är lite snett och kråkigt. Men hela bilen är ju sned och kråkig, så det gör nog inte så mycket. Här får duga. Den här Bobby går in vidare här. Ja, så där då. I alla fall. Vart lite större arbete här, men det är så där ibland. Därför det drar ut på tiden allt. Ja. Det vart väl inte jättebra, men jag får duga. Och den där knackar jag bara till mot den här och använder de där specialerna. Och nog fan tar man fram varenda pryl man har. Varenda verktyg man har när man håller på. Och ska laga rost. Nästan i alla fall. Jag har väl lite prylar kvar där. Men... Ja. Det är skönt att se att det kommer på lite plåt också, så det inte bara försvinner. Får nog allt för det här klipp. Ja, vad säger man? Det är inte lätt när det är svårt. Det är inte svårt när det är lätt heller. Det här är ganska trixigt, så det är lite svårt, men jag kom fram till en sak nu, att om man bara kör på lite, så då släpper det lite. För jag har ju gått och grubblat över det här hur länge som helst nu. Det är ju därför det inte har blivit något gjort med. Så det är ju... Det gäller ju att ta tag i det bara. Och bara köra på. Då går det. Då kommer man ju någon vart också. Ja. Ha det bra. Oj. Så det här då. Åh nej. Får inte glömma skärglasögon heller. Sådär då. Då
Då får jag vara nöjd för idag i alla fall. Man hinner inte med så mycket. Det känns det som. Ja, men fast det... Vad vet du vad jag var här? Ja. Nu är det organiserad kaos. Nu är det bara att stövla upp. Och lägga in i datorn. Kanske redigera klart andra klipp sen. Ja, så hörs vi i nästa video. Inte fan har det varit ett klipp där han heller. Och blå har inte kommit om han heller. Och det är det jag inte bärt ut i bon. Oh. Det är inte heller klippt. Jag bara klippa av allting en vända sån. Börja där. Kör av där först. Sen börja uppifrån igen. Godnatt.